Hej på er och välkommen tillbaka till vår collab-kanal. Om mitt face blir liksom jätteljust eller jättemörkt så är det för att solen är helt kaos och går liksom in och ut ur molnen hela tiden. Så att, ja. Men nu hoppas jag att det håller sig lite stabilt i alla fall. Snart är ju påsk, eller är det ju påsk om några dagar. Och därför har vi passat en ny påsktema den här veckan på kanalen. Jag valde att påskpynta lite. En liten preview här. Och även att baka. Jag kunde inte komma på någonting så här riktigt typ påskbakt par. Det här typisk påskbakning. Så att jag kör bara på och gör ett par chokladbollar. Som är ganska nyttiga. Det är inget socker, inget smör. De är veganska och de kan bli glutenfria om man bara byter ut havregrynen till att vara glutenfri havregryn. Alltså de är så goda. Om man inte gillar smaken av dadlar, eller dadlar, hur man nu vill säga det, så kanske man inte gillar dem. Men har du inga problem med det så. För att göra det lite påskigt så testade jag även att färga kuxen gul. Och den blev lite mer orange än vad jag hade hoppats. Men det tyckte ändå det blev rätt bra och gulligt och lite påskigt. Förutom då påskriset så kommer alla mina både påskfjärdarna och de här små plastäggen från Åhléns. Jag kan visa påskfjärden. Så här ser påskfjärdarna ut. Det här är alltså konstgjorda fjädrar. Det är tråd. Jag tycker faktiskt att de är snyggare än riktiga fjädrar. Jag personligen vill inte Jag personligen vill inte använda riktiga fjädrar. För det kommer ju från fåglar, obviously. Eller ja, egentligen inte obviously. För att jag vet att man kan tro. För nu till påsken är det ju väldigt mycket, alltså färgglada fjädrar, om man kan tänka sig att nu blir det jäkla ljust. Jag kan förstå att man tror att det är konstgjort, men det är det inte. Vill man ha konstgjorda fjädrar så kan man köpa sådana här. Det är gjort av tråd. Jag tycker faktiskt att de är jättefina. Så jag köpte dem på Åhléns. Jag vet att min mamma köpte likadana på Coop. Så att jag tror man kan hitta dem lite överallt bara om man håller ögonen öppna. Men ja, och sen så är det bara vanliga plastäggen som är i. Glöm inte att gilla den här videon om du tyckte om den och att prenumerera på vår collab-kanal. Så är det bara till att fortsätta titta om ni vill se recept på världens godaste chokladbollar och världens finaste påskris.